Det bästa med en utbildning är att man får utmana sig själv på så många olika plan. Man lär sig att man kan mer än vad man tror. När vi skulle bära motståndskortet så var jag så rädd och full med ångest. Jag trodde aldrig att jag skulle fixa det, men det gjorde jag. Och fick en välbehövlig självförtroendeboost. Jag tycker om variationen som arbetet innebär att vara fastighetsskötare. Man kanske tror att det bara är maskiner och skruvar på dem som man ska hålla på med. Men det är väldigt mycket trädgård. Det är mycket planteringar och grönytområden som ska fattas upp. Det som är bra med utbildningen är det praktiska. Motorsåg, röjsåg, skylift, fallskydd. Man får lära sig massor olika saker på utbildningen och verkligen utmana sig själv. Jag har haft två olika praktikplatser som har gjort att jag har kunnat testa på många olika delar inom yrket. Det har ju gett mig en möjlighet att hitta vad jag trivs bäst med.